Jag har ju bestämt mig att mitt liv ska gå ut på att leva mitt kall. Nu händer det liksom. Jag vet att de här inte vet hur det skulle bli, men nu vet jag. Åtminstone hur början blir. Det var ju 500 år sedan Luther spikade upp sina teser, som historien sedan tolkade som starten på det vi kallar för reformationen. Jag fick en upplevelse. Jag går ensam på en stor, vid, jätteöppet fält och så kommer det 50-60 örnar ovanför skallen på mig. Som liksom bara flyter ovanpå, helt så här. Jag har sett örnar, men jag har aldrig sett så många. Och inte som liksom en stim örnar, ungefär som gråsparvar som kommer ovanför mig. Som liksom skärpte mig. Liksom. Och sen så kom det bara till mig. Vad? Den här projektidén kom till mig. Jag tror att jag ska mellan kyrkan och så kallat vanligt folk kanske. Eller mellan troende och icke-troende. Bygga en bro. Bortanför dogmer, bortanför trosbekännelse, bortanför så som det alltid har gjorts. Jag kan använda ordet reformation, men jag kan också använda ordet revolution. Det går bra det också. Jag har en idé om att vandra runt alla domkyrkor i Sverige. Och vandra runt och säga så här. Jag tror vi måste ha ett helt annat förhållningssätt mellan oss och det gudomliga eller universum eller det som är större än vad som idag bjuds. Och frågan är då när vi går runt de här domkyrkorna om vi kommer bli inbjudna. Ja, men det här vill vi ha inne. För jag som ju är präst i Svenska kyrkan har känt att det behövs någonting typ helt annat. Sverige har över 3000 kåkar som är byggda för det här under århundrarna. Frågan är om de här kåkarna och dess företrädare, där jag är en av dem, vill ha det i. Eller om vi ska göra det utanför. Vi får se. För 500 år sedan när vi bröt bröd med varandra, då var maten per definition ekologisk då. Vi behövde ingen kramar. Idag är det en helt annan sak med maten. Vi behöver tänka på vad vi lägger på vår tallrik. Jag blev ju nyfiken när du pratade om maten och ätandets relation till inte bara till kroppen utan också till själen. Peel the onion. Ju mer du går in i din resa, vare sig det är hälsan eller det andliga, så kommer du djupare in och någonstans så knyts det här ihop. Det handlar om ett emotionellt ätande, och ju mer du börjar se över ditt ätande och ta bort sånt som inte är bra, för in sånt som är bra istället, så kommer du också närmare dina känslor och då närmare de högre makterna och det du kallar Gud. Intressant det här att ordet Gud är lite laddat här. Ja. För det är ju, även för min egen räkning och för många andra, så är det kanske inte det ordet som i första hand väljs. Det är just det som den här rädslan för ordet Gud vi försöker sudda bort. Och hur var det nu? Dog Jesus för våra synder? Det finns mycket dogmatik i kyrkan som jag hoppas att vi ska befria oss ifrån. Jag har ju inte förstått, så präst jag är, varför Jesus sägs ha dött för våra synders skull. Och om han dödde för det, vad blir det bättre för mig då på något sätt? Eller är Gud missnöjd med mig? Eller hur är det? Jag ser saker och ting och jag påpekar det här. Här kommer folk få lida. Här uppstår ett lidande. Här sker ett lidande. Det är inte okej. Jag tycker att det är konstigt att man har gudstjänster som det är en eller två eller tre personer söndag efter söndag som besöker. Eller kanske ingen. Jag sätter fingret på det som är känsligt. Här finns det dysfunktionaliteter. Ska det verkligen vara så?
kan vi hitta och visa på ett sätt att förhålla oss till det gudomliga med mat, sång, dans, gång, poesi, litteratur, med ceremonier, där vi kan känna att wow, vi kan mötas på ett nytt sätt. Vi gör det här alldeles i anslutning till 13 domkyrkor. Så då blir det också frågan, ska vi göra det i den fysiska kyrkan eller ska vi göra det utanför? De får lite att fundera på. Det blir bra. Men jag har sagt till min biskop, jag tror du vill ha mig innanför kyrkan. Jag tror att det är bättre för dig att jag är innanför. Men det får du bestämma. Jag vet att jag ska vandra runt de här 13 domkyrkorna. Det vet jag att jag ska göra. Jag vet inte hur många som vandrar med. Det vet jag inte. Men det ska jag göra. Jag hoppas att det blir många som vandrar med.